Ja, just nu är de här 2000 liters behållarna tomma. Men till Valborg ska det bli möjligt att köpa öl i pubbar och på restauranger just härifrån. Ja, vi känner oss rätt laddade. Så att det, jämfört med hur det ser ut för några månader sedan, så är detta redan paradiset. Ja, vi har fått 2-3 veckor till på oss att få ihop hela anläggningen här och svetsa ihop rör och liknande. Och sen räknar vi faktiskt med att kunna börja brygga. Enligt de ursprungliga planerna skulle det redan till julen ha kommit drickfärdigt öl från tankarna. Men premiären kommer först framåt våren. Och med en maxkapacitet på 6000 liter per dag är det inte volymen eller priset som ska ta det lilla bryggeriet vid Oljehamnsleden in på marknaden. Hur ser du på konkurrensen från andra mikrobryggerier? Ja, det är jättebra. Det är oerhört positivt att vi äntligen håller på igång en fin ölkultur i Sverige också. Vi ska göra allt vi kan för att det här ska bli fallat på smaken. Men det är ju, vet man inte innan.